Bra, spring så det brinner i brallorna, grannar. Du vann, Tony! Hårt foto på det här, va? Ska du hoppa och styrka? Jag hoppar på styrka. Kom igen, grannar! Kom igen, grannar! Spring så det brinner i brallorna! Åh! Oh. Hon så liten, hon så liten, hon så liten, hon så liten.